Hej alla! God morgon! God morgon! Fast god morgon vet jag inte om det här. Shit, vilken stress alltså. Som alltid när vi ska göra någonting. Ja, fast idag är det big stuff, big event. Jag ska nämligen spela på Annexet idag. Woho! Så det har varit folk här hela morgon. Vi har hämtat grejer och packat och... Du är i alla fall färdig i tid. Är du också färdig? Har ni sett något så cute? Den här ska Jonna ha på spelningen idag. Wifey? Mm-hmm, jag måste visa uppskattning på bästa sätt. Jonna säger att hon har sminkat sig till kines idag. Ja, men alltså... Ni vet så här, man ska sminka sig efter sin ögonform och mina ögon idag, jag brukar inte ha smink så att, ja, jag vet inte hur det har blivit så att ögonen har blivit så här jättesmala och jätteavlånga. Ser lite utländsk ut, eller? Ja, det ser annorlunda konstigt ut, typ. Gillar du inte mig idag? Annorlunda och konstigt bra. Men nu är det dags att ta en paus från den renovering och allt och dra upp till Stockholm. Sen när vi kommer hem måste vi ta tag i det här. Vi måste verkligen kolla på det här. Kolla på det här. Kartonger, kartonger, kartonger. Väldigt många kartonger. De där jävla kartongerna, de är överallt alltså. Men när vi kommer hem då ska vi börja sortera och verkligen ta tag i det här. För då är spelningen över. Då kan vi börja fokusera lite mer på huset. Ska du bo på hotell idag? Aha. Vilken lyxlirare. Va? Vilken lyxlirare. Oj, oj, oj. Vad är det som kommer här? Spelarskejerna. Diggelo och Diggelay. Ja, jag tror jag hade dem på en av dina andra spelningar. Det som faktiskt är lite skönt är att vi, nu när vi åker iväg och kommer tillbaka, så kommer förmodligen liksom sovrummet ha nytt golv. Det kommer förmodligen vara lister och... Inte lister, det är på måndag. Nytt golv då. Jag smuggar upp på övervåningen igen för att visa er innan vi åker. Vi har faktiskt fått hem alla listor. Men snickaren kommer på måndag så ska vi sätta upp de här i taket på sovrummet. Det kommer bli... Woof! Och de här i det gröna gästrummet. Det kommer bli så snyggt med gulddetaljer. Sen har vi lite golvlister och annat gött. Varför tar det sån tid för dem att göra sig i ordning med allt? Jag har suttit och väntat i 2 timmar nu. Jag behöver komma bort från dem. Få lite hotell. Nu sticker jag. Sen ska vi ha nya dörrsocklar och dörrfoder och sånt som här ska sitta längst ner. Det här kommer bli så schysst! Så har vi tagit med en låda från Dekor för att välja en innerlist i taket också för att göra det lite mer exklusivt. Så vi får se vilken det blir. Jag tar även med en ängel för sån här vill Jonna inte ha någon livrädd för den. Men jag fattar inte vart du ska ha den, alltså... Toaletten, rofyllt. Spela för dig. Nej säger jag till den. Ingen mat får man heller så jag får äta upp kopplet. Hörde du? Det där får ju inte du göra. Ja, jag får ju ingen mat. Vad ska jag göra då? Batman, inte äta på kopplet. Man får inte äta på kopplet, vet du. Vad sa pappa till dig nyss? Inte äta på kopplet, kom jag överens om. Batman, det här är ju dessutom engelsk koppel. Är ni redo att åka? Hundhotell? Du först. Ska inte ni andra med? Ja, hämta dina syskon nu. Nu drar vi, säger han. Då står vi här och ska gå skilda vägarna då. Ja, vi är lite för många så vi får åka 2 bilar. Men ni får hänga med oss på varsitt håll. Jag tar den här kameran, du har en kamera. Mm. Så syns vi där uppe. Lycka till. Håll tummarna hela tiden. Hej då, baby. Hej då. Nu har Affe rymt igen som vanligt, 3:e gången. Ja, självklart fick jag åka med dig, va? Hej, problem, no problem. Jump in the car, my friend. Fy fan alltså. Sådär, nu är Affe hittad, men grejen är att halsbandet var lite för stort så att han bara liksom vek sig. Och vi har fler halsband någonstans, men jag vet inte i vilken kartong och vi har liksom inte tid att leta. Så att han kommer förmodligen rymma på hundhotellet också, men vi får försöka prata med honom och säga att han är rymbenägen liksom. Så mot hundhotellet! Dags att slänga av hundarna på Dogs and Center. Och alltså det här är så onödig väg känner jag när jag ska till Stockholm. Det är typ en halvtimmes omväg till Stockholm. Men ja, hundarna, hoppas ni har det bra. Och hoppas Affe inte rymmer. Precis, du är där, exakt. Vi har fastnat i trafik! Kaos! Självklart bilkö hela vägen till Stockholm. Vad säger han till det? Bilen säger att den nilar inte åka så här sakta. Vi måste börja öka. Jag klarar inte av så här svaga hastigheter.
Och självklart är man aspissnödig nu också. Sen rör sig trafiken så här jättelite, så kan ju inte hoppa ur någonstans, för då kommer ju få springa i fattbilen långt åt helvete där borta. Det där alternativet är faktiskt inget alternativ. Inte en Cola Zero-flaska. Hade det varit en annan hade du det? Nej, nej, men just att det var Cola Zero gjorde det extra känsligt alltså. Då är det inte tillräckligt kissnödig. Annars hade du gjort det. Jag hade gjort det. Ska jag göra det? Ja. Okej, okay, vi stänger av så länge. Så där, nu har Jerry kissat. Nej, då har han inte. Nej, men nu vill jag att du rör lite på så här. Kanske inte var smart att åka vid den här tiden på en fredag utan oss dessutom när alla slutar jobbet. Uff, börjar bli nervös för ikväll nu också. Men det, jag hoppas det ska gå bra. Ni är ju där, jag är ju där, alla mina vänner är där. Och det är det som är jäkla kul, att alla vänner så här samlas i Stockholm idag och sen träffas alla samtidigt. Så det är extra roligt. Nej, shit vad nervös jag är nu. Nu börjar jag klösa på taket också. Nu känner jag mig som värsta asshole som satt och gnällde trafiken exakt. Men det är ju någon olycka som hänt, det var ingen vägka. Förste man ut och pissa. Hallå Jere, Jere, Jeremias. Där går han skyldigt iväg från brottsplatsen. Du vet vad du har gjort Jere, du vet precis vad du har gjort. Vart har du haft dina händer? På penis. Ja, och sen tar du bilbältet. Ja. Äter bara man, annars dör man. Mm. Eller hur? Så vi stannar lite på McDonalds och... Ja. Jag har fått ta med skorna, för det här är det sjukaste. Jag har alltså de där skorna Jocke filmade förut. Och de är två storlekar för små för mig. Och det var de enda skorna jag hittade som var liksom platta och inte klack. Så att... Ja, jag vet inte riktigt. Jag måste köpa nya idag. Så vi ska... Försöka hitta någon affär sen när vi kommer till Stockholm och sen bara springa in och köpa ett par skor. Jag bryr mig inte om hur de ser ut, bara de är sköna. Nu har vi ärligt talat kastat i oss maten, så nu ber vi oss ännu mer mot Stockholm. Som sagt, jag måste leta efter de här jävla skorna. Vi får se om vi hinner. Vi är faktiskt väldigt, väldigt sena måste jag faktiskt säga. För att vi är alltid sena, så att jag vet inte om jag hade räknat med att vi skulle komma i tid idag. Men ja, vi får köra upp. Jag vet inte om grabbarna har kommit dit än. Vi får se. Nu verkar det röra på sig här. Det var verkligen tur alltså. Vi har redan missat två grejer vi ska göra och som vi får ställa in. Men hade vi varit kvar mer, då hade vi förmodligen fått ställa in halva dagen istället. Och vi har nästan lite sol också. Ja, det är verkligen nästan alltså. Det är precis att det kommer igenom några strålar. Äntligen får jag pissa. Jag var inte lika modig som Jerry, så jag vågade inte uträtta mina behov i den där bilkön där. Så jag sitter och hållit mig i bilen och äntligen så är vi på en mack och jag får pissa nu. Heaven! Problem, no problem. No problem, my friend. No. No problem? No problem. Problem? No. Problem? Vi har yrat omkring här nu i Nyköping och äntligen tror vi att vi har hittat en slags galleria, så vi ska se om vi kan hitta några skor eller någon skoaffär eller någonting, eller mataffär med skor, vad som helst, bara jag slipper på med de skor jag har på mig nu. Vi är just nu inne på Åhléns och det ska finnas skor här. Vi hörde att det skulle finnas skor här, så att japp, vi springer omkring och letar. Vad är det jag ser? Skor utan klack? Nja, jag vet inte om det är riktigt min stil, mamma. Joho. Tack ändå. Alltså jag bojkottar de där skorna, de kostade 700 spänn och jag ska bara ha dem nu ikväll. Så att nja, jag vet inte riktigt om jag vill slänga de pengarna på det. Okej, vi testar då nästa affär och ja, vi springer in här och kollar, vi vet inte om det finns. Vi går in i klädbutik, varför går vi inte bara in i skobutik liksom? Vi hann inte ens in i affären innan vi gick ut igen, för det fanns tydligen ingenting där. Hopp, nästa affär. Tack du där uppe, jävligt dåligt jobb. Nej men inte igen! Det är verkligen otäckt mycket olyckor ute nu alltså. Kyckling på fredag, det är det som är bra. Kyckling på fredag, det är det alla. Ja hallå? Vad sjöng ni nyss? Jag skulle vilja byta tiden för Joakim Lundell, för vi har fastnat i en trafik här. Kyckling på fredag, det är så bra. Ja, precis. Ge mig en kyckling, en redig filé. Nu är vi strax framme, vi ser Globen! Globen! Och här har vi den betydligt större Tele2 Arena! Vi ska lasta av på annexet, Joakim Lundell. Det är ingen fara. Tack så mycket. Det finns ingen parkering här. Nej, jag vet, vi ska bara lasta av. Bara avlastning. Bra, tack.
Han såg ju dig direkt alltså, annars skulle han ju ringa upp och få godkänt och grejer. Han såg ju ditt vackra ansikte, Jocke. Vilken lyx, framkörning till entrén. Ingen fara, klart, du är artist. Då är vi äntligen framme med, alltså kolla vädret, vad är detta? Tack, det är så jättepeppande med snö. Tack så mycket! Idioter ute, alltså det är snart mars. Woho, titta här. Hallå, här har vi Arhult. Ja. Lilla Arhult ska jag kalla dig. Där är jag, stor Arhult. Är du taggad? Sjukt taggad, oh my gosh. Så jävla fett alltså, ni som inte har köpt biljett ikväll, ni kommer missa något. Den här scenen är amazing alltså. Hur kommer jag ens upp här alltså? Vi får smygställa oss på de här. Daniel, hur kom du upp? Du ser ut som en superskurk nu, du är typ på en skugga. Så jävla fett, här ska jag stå ikväll. Here's my place. Och här har vi mina älskade spelare. Vi har Lacey in the house. In the house, hazardous out now. Bara så ni vet så kommer den här kvällen vara epic. Så alla fans som kommer, tack så jättemycket. Och ni som missar, boohoo. Kommer det ge allt? Allt och allt, mer. Allt och mer. Allt och mer. Explosions. Uff, det ska vara dynamite. Bam. Bam. Taken over. Hur mår du? Det funkar. Funkar. Kämpa på. Kväll är din kväll, så det är så klart. Det får bli de här, jag orkar verkligen inte gå och leta mer. Jag gillar att jag säger typ att nej, 700 är alldeles för dyrt för skor. Jag kommer använda en gång och sen kostar de här typ lika mycket. Men ja, någon hundring mindre i alla fall. Och sen kan jag bara skylla på att de andra skorna hade jag absolut inte använt mer än idag. Skönt att vi faktiskt hittade ett par skor äntligen. Men det var nära där, för precis när jag hade stängt av kameran och bara de här tar vi, så bara fanns de inte i rätt storlek och hit och dit, och det fanns 39 och det är väldigt stort, så att ja, men här har vi dem och de åker på direkt kan jag säga, för att nu har jag fortfarande ingen känsla kvar i fötterna. Den får du. Okej, jag har på mig en sko i alla fall, resten tar lite tid, så vi ses i Stockholm. Här har vi maxat med eld, kolsyra, ännu mer eld, och man får inte glömma konfetti. Ännu mer kolsyra, det här kommer bli maxat alltså. Scenen är riktigt fet alltså, nu börjar jag bli hypad. Ser ut som en dokumentärfilm när du har det ljuset på det. Hej och välkomna ja, till... precis som en dokumentärfilm, man bara ser halva huvudet. Det oroar mig att Daniel håller på och rattar här alltså, det gör verkligen det på riktigt. Äntligen har vi hittat till hotellet. Vi har irrat omkring i ett parkeringshus, för jag trodde typ att ingången har varit i parkeringshusen. Men ja, nu är vi här. Jag har inte en aning, verkligen inte den blekaste, om vart Jocke och de är. Men jag vet i alla fall att vi ska checka in och att jag ska platta mitt hår. Sen kan vi leta upp dem. Okej, vi frågade om parkering till hotellet, men det fanns tydligen inte. Och nu står vi i ett parkeringshus som är det största typ jag någonsin sett. Och jag vet inte riktigt om vi kommer hitta till hotellet härifrån om jag ska vara ärlig. Men ja, det är väl bara traska på. Lite promenad har väl aldrig skadat. Okej, det blir lite en room tour här. Då låser vi upp. Lite lyse. Wow! En säng. Ett skrivbord. En fåtölj. En minibar. En soffa. Och vad i helvete är det här? Welcome to the monster show, dog style. What the fuck är det här, ärligt talat? Alltså, är det här bajs? Eller, va? Jag fattar verkligen ingenting. Vad har hundarna med Jockes show att göra och varför ligger det konstiga saker på bordet? Är det någon som skämtar eller vad är det här? Vad gör de här? What? Okej.
Alltså helt ärligt, vad fan är det här för att det måste ju vara någon som skämtar med oss. Jag fattar verkligen ingenting. Det är... jag ska visa det här för Jocke sen när han kommer. För det här... Nej, det här är för sjukt. Alltså. Det är... Jag fattar verkligen ingenting. Det brukar liksom ligga chokladbitar på sängen när man kommer till så här hotell och sånt. Men här står det några pruttande och rapande små hundar med bajskorvar och grejer. Vad fan är det här? Jag tror helt ärligt att jag måste äta alltså. För att nu känner jag, gud... My life ungefär. Ja men på riktigt. Och jag saknar Jocke. Och jag orkar inte vara på det hotellrummet själv. Och jag vet inte vad någon är. Och... Jag behöver mat. Jag behöver mat. Alltså fy fan vad jag är bitter idag. Det är helt sjukt. Alltså, men det här med att vara ensam. Jag fattar inte hur folk bara... Och bara njuter av det. Jag får panik av att vara ensam alltså. Eller okej, det kan vara skönt ibland. Men idag, nej. Hör du Jonna, kom hit ett tag vet jag. Var är du som pratar? Jag kommer absolut. Do you see my happy face? Nej men Alexandra ringde precis nyss och bara, kom ner så ska vi gå och käka nu. Och jag bara, ungefär så. Så här glad var det fan länge sedan jag var alltså. Så nu springer vi ner, tar hissen ner och bara, hoppas den har gått förresten. Nu har vi lyckats komma in och kolla vad häftigt. Alltså minns ni när vi vloggade här sist och det verkligen inte var någonting. Det är ganska så stor skillnad nu måste jag säga. Om det redan är fett nu, hur fett kommer det inte bli ikväll? Alltså jag är så jävla taggad. Då håller jag och Alexandra på att släppa in folk här vid entrén. Och det är alltså hur mycket folk som helst, det är kaos. Och gissa vem som är på besök, grannen Alex. Hallå, kan du sluta filma mig hela jävla tiden? Välkommen. Tack så jättemycket. Hur känns det att vara här? Det var jävligt spännande faktiskt. Jag är nervös. Johnny, vad tror du om idag? Det blir grymt. Yo. Välkommen. Tack så jättemycket. Välkommen. Hej. Är det bra? Det är jättebra. Hello. Oj. En puss också. Tre ska det vara. Så. Oj. Välkommen. Tack så mycket. Kolla vem vi har här. Hallå. Oj. Du är taggad? Ja, skittaggad. Det här blir askul ju. Det här blir kul. Ja, det blir skitkul. Kolla vem jag hittar som sitter och smussar på lite bröd. Jag försöker äta bort det mjuka brödet från de hårda kanterna. Åh, som ett barn. Vad är det här? Vatten, vad dricker du vatten? Det finns ingen cola zero. Oh my g. Stenkulla stilla vatten. Var det gott då? Nej. Då är det dags och jag vet inte ens vad jag ska säga. Jag är så nervös att jag knappt vet vad jag heter. Men jag vet i alla fall att nu är det sen åt det här hållet i alla fall. Efter att jag letat typ 10 dörrar. Lycka till. Tack. Jag måste ju... Vad är det här? Ska du klämma finnarna? Ja, det var en finne. Nej, men alltså mitt hår sticker ut här. Då måste jag fixa i sista sekund också. Det här kan jag ju inte ha. Hur känns det? Underbart. Vilken publik alltså. Jag har ju världens bästa fans alltså. Varje gång jag står där på scen och känner mig så här lite osäker så bara kollar jag där. Där står Jonna och bara, du är underbar alltså. Du är så fin! Och det gick så bra! Jag är så stolt över dig. Alltså jag har så mycket energi, jag skulle kunna spela 5 timmar till. Shit, vilken spelning alltså. Och nu börjar jag mot hotellet för att se vart alla andra är. För nu är vi helt ensamma. Så tillbaka till oss hotellet och se vad alla ska göra. Om vi ska ut eller inte, ja, vi får se. Vad är det här för något? Min baby tänkte jag hänga med ut, men hon är helt slut. Är du gravidtröttis? Ja, och att klockan är mycket. Är det mycket ens? Nej, det är faktiskt inte. Och jag är världens fullaste jacka på mig. Vad tycker du om den här jackan? Den är snyggare än den röda i alla fall. Tack för att du var med mig idag. Ja, tack för att jag fick vara med. Jag springer omkring jacka i varenda scen känns det som. Jag känns sådär iglogubbe eller något.
Nu ska vi bädda ner dig, jag lovat. Ja. Kom då. Oj, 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 myssäng. Mys-tjej. Ska du mysa ner här? Vad väntar du på då? Jag ska visa en sak. Okej. Okay. Håller du på att ta på dig byxorna nu? Ja. Welcome to the monster show, dogstyle. Vi önskar er en close day. Hälsningar från oss alla. Vad betyder dogstyle? Jag vet inte. Och varför fick vi små sådana här? Och det här är bajs. Och sen... Okej, det här är jätte weird. Ja, lyssna en gång till. Den pruttar där alltså. Det där är jätte weird. Alltså, vad är det där och varför har vi fått sådana till rummet? Okej, det här är jätte weird faktiskt. Vi tänkte avsluta vloggen här. Vi ber om ursäkt om det blir en jättetråkig vlogg, men det var så svårt att filma idag. Det var så stressigt, det var så mycket människor, det var så mycket prat och det slutade i en jättebra kväll i alla fall. Det är jag glad för. Men det var, precis. Kanske blir en tråkig vlogg, men det var en riktigt bra dag. Och ja, tack ni som faktiskt var här och gjorde wow, den här kvällen. Alltså ni är så underbara. Alltså jag tänkte så här, men det kommer stå så här 10 människor där. Och så var det helt fullt när jag går ut och vilken kärlek alltså, shit. Så och du mycket var där med mig. Ja, fortfarande. Ja, det är så fantastisk. Den här tjejen ni. Den här grabben. Den här tjejen ni, den är fantastisk. Den här grabben, den är min, så rör fan inte honom. Tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att tumma upp bilden, vi säger alltid så. För folk har ju inte hängt med på våra vloggar alltid. Till exempel, någon kanske ser en vlogg, någon ser en annan. Så det är alltid någon som frågar så här: varför ska man tumma upp bilden? Vilken bild? För att man ska den ja, bara. Ja, vi skiter i vilken bild. Vi tummar upp bilden, så syns vi i nästa video. Ha det bäst alla, vi hejdå! Älskar er. Hej då! И мы всего лишь 25-й кадр твоего слуха гипнотизируем. Ведь разум подчиняется звукам. И эта мания подобна настоящей магии, что взрывает от начала до конца твое сознание. One.